Hein? Déjà, le fait d'aller sur la moto, Hade man varit soldyrkare så att säga nu och ville ligga på stranden och sola så hade det faktiskt gått alldeles utmärkt, för det blåser ingenting och i solen är det jättevarmt, så ett par timmar här hade funkat. Och sådana här stunder är ju lätt att minnas. Faktiskt. Säger jag när jag går med en bajspåse i handen. Det var inte riktigt det jag tänkte på. Men när solen skiner så här fint och varmt och gott. Och jag har faktiskt alldeles för mycket kläder på mig. Det är en sak som säger. Men det är den tiden också nu. Helt plötsligt så kan det bli svalt, kallt och så kan det vara hur varmt som helst. Man. Svårt att klä sig faktiskt. Det var varmt det. Det var skit. Skit. Ny cykeltur. Det var ett tag sedan vi var ute och cyklade faktiskt. Men idag ska vi se om vi kan hitta staden Saint-Cyprien. Alltså den stora staden. Jag vet inte hur stor den är i och för sig. Den är nog inte så stor. Men det här är ju själva hamnområdet. Saint-Cyprien. Vad heter det? Hamn. Och så finns det en liten by med medeltida anor 3 kilometer härifrån. Så det är upplägget nu. Får vi se om vi hittar dit. Ja, vi är ute på landsbygden. Typ. Och här var det cykelväg, vilket vi är glada för. Lite si och så med cykelvägar tycker jag i Frankrike, men det kanske jag har inte cyklat jättemycket i Frankrike faktiskt. Men en del. Carola har tagit av sig en jacka, det blir alldeles för varmt. Ja. Ja, det tror jag. Om 150 meter tar du tredje avfarten i Le Village Center. Ja, vi kanske får kolla på telefonen då. Jag vet inte varför det står så. Är det rätt center då? Jag får kolla, vänta lite. Den vill att vi ska ta en annan väg, förmodligen för att det var cykelbana där. Och här är det inte cykelbana.
Det är sådana här grejer som man gärna får lära sig när det gäller Google Map. De hittar på massa konstiga saker. Den här vägen är mycket närmare. 500 meter istället för 1 kilometer typ. Jag är lite sugen på att sitta på en solig terrass med en liten kall kanske. 20 grader står det på apotekets skylt där. Men det är nog närmare 20 grader nu. Där står det Saint-Cyprien. Här är en cykel under skylten. Det är ju pilar, cykel åt det hållet, det får man. Man får cykla. De är väldigt... luktar lite bränt tycker jag. Här är någon verkstad. De svetsar kanske. Det luktar faktiskt svets. Här var ju lite gränder. Där har en spar. Om vi ska handla något. Nej, vad jag skulle säga. Det verkar som fransmännen har stor tolerans till cyklister. Det finns ju en jäkla massa regler kring vad bilister ska tänka på när man möter cyklister och så. Älskling, jag ser framför mig en solig terrass och en liten kall faktiskt. Men älskling, kolla här. En sushibar. Vilka härliga gamla hus det var här. De här var ju fina. Här kan man ta en liten kall sen. Det vill jag göra. Kolla, här är ett torg. Ja, är den bakom här tror jag. Jag tror det. Det var jäkla käckt att man fick cykla här. Oj, vilken fin affär det var här. Här har de mycket roliga grejer. Bonjour! Här har de mycket roliga grejer. Massa roliga grejer. Ostar och baguetter. Ja, de som faktiskt bor ut. Sådana som du gillar med mycket frukt på. Det var en gammal kyrka. Ett härligt hus. 3 rejäla våningar. En del gator är så jävla mysiga. Kolla här, vet du, här sitter de och dricker kaffe och bira på sommaren. På sådana här barbord på räckena. Undrar om jag kan få henne att stanna upp lite och andas en stund där till en liten kall. Dörren är öppen. Kolla Pharmacia-skylten, 20 grader. Ja, det är så typiskt. Allting stänger när vi är ute.
några båtar igen och så ska vi faktiskt se om vi kan ta en lunch här. Ska vi ta där borta där du tar då? Eller ska vi kolla där borta? Där vi satt. Assiette de frites. De frukt. Varför skrattar du åt mig? Jag tycker det är konstigt att oj vilken god hamburgare. Kolla. Ser du vilken burgare hon äter? Ångrar jag mig? Ja, du får ju ångra det, för hon har ju inte tagit. Men du vill ju ha boccheronis. Ja. Du har ju hamburgare hemma vi kan äta ikväll. Ja. Kycklingburgare. Den är så jäkligt god. Det gjorde den faktiskt. Den var stor. Vilken röta vi har med vädret idag. Eller röta har vi inte. Det ska ju vara så här nu resten av tiden vi är här. Alltså. 20 grader i skuggan stod det när vi var inne i stan Ja, där. just det. Jag tog en bild på det. Fantastiskt. Solen skiner så gott. Attendez, c'est là, bonjour. Le verre de blanc, madame. Et monsieur. Voilà, monsieur. Vilket fint glass. Ja, det var fint det. Det var en läffe. Voilà. Fantastisk caesarsallad alltså. Den är så krispig. Ja, så jättegod ut. Ja, här är mina chiporones, jag älskar sådana. Men jag ska få pommes frites också. Lite bröd också, vad bra. Merci. Lilla Julie. Merci. Mera aioli. Ja, jag trodde att du ville ha det kanske. Ja, Det kommer du tycka om. de eller de? De. Jaha. Snodde du en sån? Vilken sås tog du denna? Det var aioli det med. Jaha. Då kan man ha det på brödet. Tänk att man kan njuta så av såna här små simpla saker som små bebis bläckfiskar alltså och aioli. Jävlar vad gott det här var. Ja, jag trodde det var något som var fel när du sa jävlar. Nej. Vad gott. Jag letade efter nycklarna samtidigt. Det var lite somrigt att sitta där i värmen. Jag var alldeles svettig. Ja, jag känner i pannan nu att Du hade solen rätt in i ja, när jag kom i skuggan nu blir det alldeles kallt. Du måste klippa dig lite för nu ser det lite fjonkig ut. Jag är väldigt mätt. Ja, det är lite mer. Ja, jag känner att jag är lite tur. Ta lite kaffe så ska vi cykla en tur till. Ja. Känns som Ja, lite bra. hur sammanfattar man den här dagen då? Det har faktiskt varit väldigt bra. Vädret framförallt då tycker jag. Och lunchen vi åt. Ja, det var ganska fint inne i den där lilla byn också. Ja, det var ju så litet. I alla fall det vi såg. Och sen så sa ju Carola vi tar och cyklar bort åt andra hållet här längs stranden och kollar. Och det var ju trevligt där också. Där såg man ju några lägenheter som låg jäkligt bra till med stranden på ena sidan och så den här kanalsystemet med alla båtar på andra sidan. Det är rätt fräckt faktiskt. Nu har solen gått bakom molnen där. Hoppas det blir så här imorgon också. Kanske vi tar en cykeltur till. Kanske. Jag har ställt in cyklarna i bagagen och så har jag satt på laddarna på bägge cyklarna. Det finns ju uttag där bak så att det är bara att koppla in laddarna till och med så man kan ladda bägge cyklarna samtidigt. Så det var ju bra. Och nu. Ta en eller två. Då har vi åkt längs strandpromenaden en bra bit. Det var en spikrak, lång strandpromenad. Jättefin. Från hamnen och så bort hit. Och givetvis glömde jag nycklarna till cyklarna så vi kan inte låsa dem. Men vi har koll på dem så länge vi är här i närheten. Och det är jättefint väder som ni ser. Kanonväder. Vilka fantastiska stränder det är. Om man nu gillar stränder alltså. Det är helt otroligt vad stora och fina de är. Och så har man för mycket kläder på sig. Får
lite fart på livet. Det blir en specialhamburgare idag till middag. Efter vår lilla cykeltur. Special. Den ser jättegod ut. Ja, det är en kycklingburgare. Där står en karl och försöker starta sin motorcykel. Och det går ingen vidare kan jag säga. Jag står och funderar på hur de ska nå ner till det som är kvar där. Den tänder inte. Nu är det så att slå sönder den där. Jag kommer inte åt. Där har vi en gubbe som håller på att slå sönder sin kruka utanför restaurangen. Eller blomlåda. Jag måste filma. Så har han bara slängt ut jordhögen i vattenpölen som var där. Han stod och tittade på den här stunden också och tänkte, var det så bra? Men nu har han gått bort där med motorcykeln och frågat hur det går. Så har han släppt sin blomlåda. De verkar lite oplanerade båda två. Han vill helst glömma det där nu. Oj, nu fick han igång den. Nej, en sån här då. Så här. Ja. Det känns obekvämt tycker jag. Nej, nu dödde den. Men nu får han nog igång den. Nu går han bort och kolla. Jag har en hammare här. Tänk om jag står här. Det är som nougat i dem. Mm. Det är väldigt sagt. De är goda. Det är så som en melodi. Har du inte det? Undrar om man får bort den där blomlådan innan det blir mörkt. Ja, ska vi gå ut? Ska vi gå ut, Ali? Klipp den lite nästan. Det ska också vara här. Den är blå, grå. Kolla vad det är för väder i Carcassonne. Inte så långt härifrån så är det samma väder. Ja, nu är vi ju i Grusson. Och vi står ju på en parkering där det är gratis att stå med husbilar vid den här årstiden. Kostar lite pengar på sommaren men inte mycket.
Och så har det regnat lite grann. Det har inte regnat överdrivet. Men här är ju som en... ja, jag vet inte. Gyttjepöl, typ. Så vi kände, för det ska fortsätta att regna verkar det som. Och vi har ju planer på att ta oss upp till Carcassonne. Och jag vet inte vad man säger. Det ska ju fortsätta regna så det spelar liksom ingen roll. Man kan ju inte ta hänsyn till vädret alltid utan... Men däremot behöver man ju inte stå där i en lervälling. Det är ju ganska fint här när det inte regnar. Jag tänkte vi tar oss upp mot Carcassonne och ser om vi kan hitta något bra ställe att stå på där istället. Det värsta är att det är OS idag med massa bra på tv. Det börjar nu. Så jävla dumt. Det är skidåkning vet du. Men nu, trampa, det går bra. Trampa, det går bra. Det ser väldigt bra ut för svensk del. Vad händer där bakom? Det ser väldigt bra ut för de svenskar som åkt hittills. Dickens gjorde vad hon kunde med de kvaliteter hon har som klassisk sprintåkare. Hon gick upp och drev upp ett högt tempo och försökte sätta tillräckligt hög fart i det här för att det skulle räcka hela vägen. Men det går inte tillräckligt snabbt och hon har inte de här sportkvaliteterna som exempelvis Dahlqvist har. Skönt att vända sig om och se att det var ganska många meter ner till tvåan där ändå. Iris de Martin Fast det är inte den. Ja, vad bra det funkar när man har en riktig router och ett bra abonnemang. Alltså, det är ju fantastiskt bra. Vi kan köra åt sidan lite här nu när nästa hit går. Oj, vilket regn vi har. Det är bra för mandelblommen. De har faktiskt börjat blomma nu. De är jättefina. Även om de inte är fullt utblommade så börjar de bli jättefina. Och här är massa vingårdar här. Vi hoppas på att åka tillbaka hit till Grusson lite senare om det blir bra väder. Vi ska ju tillbaka ner ut till denna kusten när vi har varit uppe på Carcassonne. En liten chansning vi tar nu och åka upp dit med tanke på vädret. Får vi se om vi lyckas få lite regnfritt så vi kan promenera och titta på den här medeltida staden. Och när det ändå regnar så kan man ju röra på sig tänker jag. Och ganska fräck krukare. Ska vi ta den vägen? Men varför visar den så konstigt då? Ja, vi har 5 mil kvar till Carcassonne så det går inte så fort. Men vi kör på småvägar. Medan skidåkningen håller på här. Det var fint hus. Ja, det var fint. Det var en ruin men det var väldigt fint. Ja. Vädret är piss som du ser men det regnar inte riktigt sådär jättemycket. Vad vann? Vi kan vidare grav. Det kan det lätt. Ja, han vann. En liten by, en liten fransk by. Vin och frukt. Ja, det är små byar och så är det vinodlingar. Det var fint med fönsterluckorna och dörrarna där. Vinodlingar, köpcentrum och små byar. Det är liksom det man passerar. Och så lite berg och landskap runt omkring. Men det är jättefint. Och så kommer det en ny liten by här framme med en kyrka som stoltserar i mitten. Vi har mött en hel del husbilar faktiskt. Det är folk som kommer från Carcassonne. Ni ser skylten här, Carcassonne, grön skylt. Det var ingen lätt ord. Det är bara gatan. Mycket bilar. Gamla vackra typiska franska hus. Bar står det där med och massa flaggor.
Oj, det var en smal gata upp där till höger. Åh, gud vad smal det här först. Chateauvieux-park. En gammal liten by. Ja, det var så här stor den var, bymurens knytt. Ja, det var märkligt. Oj, vad smalt det var här. Ett konstigt ställe. Här är det någonting som har varit någonting om. Kände du vad gott de här 180 hästarna sög iväg oss upp för backen? De gamla hästkrakarna. Ja. Och just nu så är vi lite osäkra för att skyltningen visar 2,5 meter på en skylt och 3,5 meters höjd på en annan skylt. Så vi får hålla ögonen öppna här. Men ändå är det bara den här vägen in till ställplatsen. Du ska ner där han kommer upp. Så då svänger vi väl av före då. Där har du ju själva muren och det här. Här ska vi in. Är du ner här? Ja, det är där det kommer 2,7. Ja, det blir 2,7. Ja. Där det kommer en bil. Här står det campingcar. Här är det campingcar. Står det här? Ja, det är det. Nu kommer rätt älskling. Man måste ju prova. Du duktig. Det var det bästa. Ska vi se, det blir spännande att se. Det står att det är 500 meter kvar. 400 meter, sväng höger, sen anländer du till destinationen. Jag tror att det är utanför den här lilla campingen här nämligen. För man inte läste att det var en front av. Är inte detta? Nej, det här är en camping. Det är ingen camping som vi ska till. Den är inte öppen nu heller. 300 meter, så det ska vara här. Är det aktuell? Det campingcar är rakt fram. Sväng höger. Sväng höger, ja. Oh. Där står det där. Vi ska ner här. Det är ju det. Nej, Fast det då är ligger där. den på utsidan då. Ja, jag sa ju det. Camping de la Sitt. Sitt ligger där nere. Du har ankommit till destinationen på vänster sida. Ja. Det här är Camping de la Sitt. Ja, men det skulle vi inte. Men det skulle vi. 100, eller ja, vad var det? Inte ens 100 meter bakom den campingen låg ställplatsen. Ja, Är detta en sån här Easy Pay? Nej. nej. Tar man bara en biljett, tror du? Jag vet inte. Man betalar med kortet tror jag. Du får köra fram innanför bommen här för den här åker ner bakom oss sen. Man får Jaha. vara max 8 meter här. Oj. Kan man göra detta från bilen, tror du? Oj, vad nära man måste köra. Ja. Ja, det här ser ut som de där andra va? Den här, Det ser ut som en sån här jobbig jävel. nej. Det var enkelt stod det att betala med kort. Ska vi komma ihåg att fylla vatten på en gång eller? Ja, det kan man komma ihåg. Eller jag vet inte om du kommer ihåg det. Kommer du ihåg det? Ja. Det är några minuter kvar tills dess. Jag trycker på engelska. Så, already customer. Nu får vi en kod sen va? Please take your ticket. Do not pull. Så, Be careful. Så. nu gick den upp. Mm. Och då, vad var det du skulle komma ihåg? Vatten. Vatten. Vilken sida har du det på där? Du får Här. backa in där. Det är också en sån här med vattnet bredvid bajstömningen. Men ska du inte backa in? Kör fram och backa in. Ja, men vi ska ut det hållet sen. Ska vi inte in här då? Jo, visst. Där. Ja. Men det är ju rätt att göra så här, för vi har ju det på den sidan. Du såg inte han vi lämnade igår. När jag skulle tumma toan så var det en fransman som hade dratt sin vattenslang 5 centimeter ifrån locket där jag lyfte upp och tömmer toan. Så jag sa till honom, ska du inte ta bort din slang? Sa jag på engelska. Och han bara sa någonting, han fattade ingenting.
Och så tyckte när jag att började var... tömma min toa så bara det skvätte ut där på hans slang och han stod och tittade. Han var jättenyfiken förmodligen på om det kom bajs eller något i toan. Vet du. Så det skvätte på hans slang. Det struntade han i. Ja, han sket i det fullständigt. Fast jag påpekade för han ska du inte dra undan slangen lite. Ja. Ska jag hämta din jacka, älskling? Nej, du har den Jag där. har den här. Ja, ja. Han var inte rädd för bajsan, eller? Det ser ut att vara en väldigt fin ställplats där. Även om det tyvärr är lite grus. Men kanske vi kan leta upp någon plats som inte är så blöt. Det verkar som det hör ihop med campingen även om det är separat från campingen. Kanske. Det är en grind in till campingen där. Och här behövde jag inte dra någon lång... Eller jag behövde inte dra ut slangen speciellt långt. Och det man fick göra, man får en kod på kvittot när man har betalt och åker in. Så slår man in den koden på den tangentbordet där och så startar vattnet. Men det är ju bra om vi kan hitta en plats där vi har någorlunda torrt i alla fall. Är inte det här platser då? Eller? Här är det torrt. Jo, men vi kan köra runt en sväng. Här är under pinneträet. Annars var det en trevlig plats. Här är det så blött där borta. Oj, vilka vattenpölar det var det. Kör runt ett varv åt det hållet för att det är torrare åt det hållet. Det här blir rätt torr också. Det här är ju Ja, pinneträet. men där har du ju ett träd som hänger ner. Det kommer inte under riktigt. Den bilen var lite märklig där tycker jag. Sleeper. Dörr i akten, väldigt märklig. Ja, och så är det dessa platserna. Men det här är precis vid entrén. I och för sig, de är rena och trevliga. Torra, ja. Och varför inte? Den var ju Nu det. slipper vi gå igenom under pinjeträden också när vi ska... Där borta ut. fanns ju några med. Ja, men då måste vi ändå passera här under Ja. pinjeträd. Ska vi prova att backa upp där? Ja, Backa upp där. vi gör det. Ska vi se. Det här är ju så gott alltså. Kaffe och macka nu till lite lunch. Jag tror att när vi var I där... fint väder, då kan man ju cykla härifrån. Ja, men det är inte fint väder. Nej. Jag tror att när vi var där och tittade, då tror jag vi parkerade på den där parkeringen. Och så gick vi över en bro, kommer jag ihåg, och så var man inne. Men den funkar på de hängräderna. Fasen var det där vatten nu, den såg jag förut. Ja, där. Är det ingen publik? Kolla! Nej, men där! Vadå? Den där går väl i... Ingenting som ligger i mitten längre. Nej, det är dåligt. Men den här är andra scenen så jag tror nästan vi måste göra någonting där. Det är den som slår sista stenen som...